Kom, väktarna, kom ut och då, fan har de på mig. Okej, klockan är 12, dags för någon klippet. Shit, klockan är 12. Jag letar fram klippet här nu, det kommer, fan, jag var inte beredd på det. Klockan är 12 och ni vill bara se det här. Det kommer ett magic trick prank. Så vi ska kolla in. Kul. Miljoner har sett det här. Right. Dagens är det någon bra youtuber? Är det någon som har 1 miljon följare? The Cheesy Channel. Den är ingen liten kanal. Nej. Det är ju mer än vår lilla pisskanal. Pissklipp. Här kommer det. Då kör vi. Jag tror jag förstår vad det är. Du tror? You sing? Dra alla. Oh shit. Det ser ut som att dansa. Dra. 60 sekunder. Det är ganska långt. Det är ganska långt. Kolla hans ögon. Vad fan var det på mig? Det ser ut som att han samlar några onda krafter. Hallå? Hallå? Då måste man ju kolla in mer i den här kanalen. Japp. Cheesy Channel. Kommentera och gilla oss. Precis. Prenumerera för nästa vardag klockan 12 så kommer det ett nytt klipp ut. Vi kör igen klockan 12 en annan dag. Ta hand om er där ute. Ha det bra.